Jag skapar textilkonst och jag använder mig av vävningen som ett redskap för att kunna få mina idéer att ta en fysisk form. Det känns väldigt fint att få stipendiet. Jag tror att det är väldigt viktigt att unga kreatörer dels får stöd för att kunna skapa, men också att bli uppmärksammad för det man gör är väldigt viktigt. Att skapa är någonting som kommer väldigt naturligt, och just det textila intresset är någonting som alltid har funnits med mig på olika sätt genom livet. Så att få använda vävningen som ett redskap för att kunna skapa det jag vill, det är väldigt roligt.